Hallå, det var Sven, reagerar här idag och idag är det Paradise bråk för fullt. Så vi kör. Nu vill jag dig. Alltså förlåt, men jag börjar bli så här. Alltså nej, jag har någonting. Nej babe, vi tycker om dig. Ja men varför går ni iväg hela tiden då? Jag gick med Emma precis. Så kom hon ner. Ja, du behöver absolut inte oroa dig. Jag går in. Bella, alltså hon är så nervös sackan, så att hon ser ju bara som att jag är borta med Alexandra hela tiden. Du är så här på helt sjuka sätt. Det ser helt sjukt ut i dina ögon, jag fattar det. Hon sprang efter mig och Emma för att hon trodde att jag... Men ni är borta hela tiden, det är inte ens jag som tänker sådana tankar. Men så kommer Emma och bara, vart är Alexandra och Arvid? Sa Emma det på riktigt? Ja, hon sa det. Det är ju så jävla lågt för henne. Hon så drog ner mig hit och så kom Alexandra in en sekund efter. Ja, jag vet inte vad hon håller på med. Men ändå, det ser inte så bra ut när ni går iväg och snackar hela tiden. Med tanke på att ryktet går att ni ska spela med varandra och kasta mig. Alltså baby, alltså på riktigt, du, alltså... Stäng. Ja, vi ska gå och lägga oss allihopa. Nej, stäng. Alltså, bara... det här var inget bra bråk. Ja, alltså det här var inte alls ett bra bråk. Eller jag kanske inte har kommit igång igen. Vi fortsätter. Är det mer känna fan? Emma så. Hon går lite bakom min rygg. Alltså. Hon gör det. Hon försöker göra mycket hyss. Du säger till mig att du är intresserad av Marcus. Nej, det har jag inte. Ja, du sa det. Du kommer med mig och säger så här, jag är intresserad av Marcus och jag vill något mer. Och sen så bara... Det har jag inte sagt till dig. Nej, har jag sagt det? Ja, du sa det vid polen om dagen bara. Nej, det har jag inte gjort. Nej. Jag har sagt att jag tycker att Marcus ser bra ut och att vi klickar. Jag har inte sagt att jag är sugen. Okej, vet du vad? Vi lämnar då. Vi lämnar det. Om du ska nej, för det har varit så mycket. På fullaste allvar. Det låg och strulade på fucking solo. Men kan ni ta det här? Alltså, snälla, varför säger du det här? Nu drog det igång på riktigt. Det var eskalerat som fan. Men vad fan? Alltså det här... det är ju riktiga stora barnrumpor som liksom tror att de är någonting. Liksom. Vad fan håller ni på med? Alltså nu var det mycket svordomar. Jag vet här inne att ni låg i natt. Alltså så alla vet det. Har vi legat här inne? Har vi haft sex här inne? Nej, det har vi inte. Det är Oskar till oss två, eller? Är det Oskar, eller? Jag vet. Du, hur kan du säga att det är seriöst när jag säger det? Jag bara säger det här. Ni fick mig att bli arg. Och det är när ni får Hanna att bli arg. Gud, alltså, nej. Va? Nej, alltså, nej. Hon lämnar. Hon bara, hej då, fuck off. Ni fick mig. Jag måste säga, jag och Emma gjorde ett bra jobb på skådespeleriet, eller? Jag kanske ska bli skådis. Jag hade typ velat bråka med dig någon kväll. Vad säger du? Jag hade velat bråka med dig. Det känns som att vi kan bråka bra. Ja, en bra kväll. Ja, verkligen. Jag kan inte bråka om att du påpekar om att jag verkligen är kär i Marcus och jag står upp för att jag inte är det. Jag tycker att det är lite brist på bråk här inne. Det är brist på drama och det är så här gruppkärlek och gruppbeslut och det så funkar liksom inte här inne. Jag vill inte att det ska vara så. Hoppas ni gillade klippet. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om jag gillar klippet eller inte, men vad fan, det var Paradise Hotel. Vi kör på. Vi. Ja, tumma upp klippet om ni tyckte om det.